Nu var det ju ett tag sedan vi kollade på vad public service har för sig. Men det betyder inte att de plötsligt har börjat sköta sitt uppdrag. Idag ska vi prata om NOR. Hittar jag Nor Nej, inte den NOR. En journalist på Sveriges Radio med en väldig arabisk brytning har gjort ett snyftreportage om en man som kallades till polisförhör efter att ha delat en Hamas-hyllande film på sociala medier. Så här låter det i reportaget. Per Engström är sektionschef på polisens nationella operativa avdelning som sedan någon månad tillbaka enligt ett arbete för att få bort terrorrelaterat innehåll på nätet. Att enbart uttrycka sympatier för en terrororganisation eller dess ideologi är inte straffbart, men vad som är brottsligt eller inte kan vara svårt att avgöra, säger Per Engström. Det är oerhört svårt att säga. Vi kan ju bara uppmana personer att det är olämpligt att sprida eh, sån här information vidare. Fast det är väl ändå ganska lätt att avgöra vad man bör och inte bör göra när det kommer till terrorism? Hylla en terrorgrupp, inte hylla en terrorgrupp. Svårt. Mohammed, mannen som delade den här masshyllande filmen, säger så här. Mohammed lyssnade på polisen och tog bort videon men han tycker att hans yttrandefrihet här begränsats. Det finns inte frihet. Alltså frihet. Är det jätteviktigt för den här Mohammed att sprida terroristpropaganda och sympatisera med terrorgrupper i Mellanöstern så borde han inte ens få vara i Sverige. Många invandrare av den här typen lärde sig ordet yttrandefrihet efter koranbränningarna. Men förstår uppenbarligen inte skillnaden på att elda upp en pryl och på att uppmuntra till terroristbrott. Jag personligen struntar fullständigt i vad de delar på sociala medier, så länge de inte befinner sig i Sverige. Så varsågod och ta av din frihet och åk härifrån. Du är en fri fågel. Samma journalist som gjorde det reportaget har tidigare intervjuat en tunisisk man som har fått ett tidsbegränsat talangvisum i Sverige men som inte fått något välavlönat toppjobb eftersom att han inte kan svenska. I inslaget pratar man en arabiska och det framgår inte om han behärskar engelska eller inte. Det gick väldigt smidigt. Jag tog uppehållstillståndskortet från svenska ambassaden i Marocko. Maher hade inga problem att få sin ansökan om talang vis som godkänd. Problemen började när han kom till Sverige. För De jobb som inte kräver svenska kunskaper är log kvalificerade. Journalisten säger att problemen började när mannen kom till Sverige. Men det är väl ändå väldigt rimligt att man förväntas kunna svenska eller åtminstone engelska, om man ska jobba i Sverige? Jag fick en timmanställning på ett reklamföretag för att dela ut tidningar. Problemet är att de jobben inte ger tillräckligt hög lön för att han ska kunna få förlängt arbetstillstånd i Sverige. Hans uppehållstillstånd gäller bara i fyra månader, och tiden går. Jag måste visa talang under den tiden, annars får jag åka hem. Jag förstår inte hur det här har ett nyhetsvärde. Han kan vad det verkar bara arabiska. och Därför får han inget högkvalificerat jobb i Sverige. Rimligt! Varför ska det tas upp av public service? Och samma P4-journalist, Nor gjorde veckan ett inslag inför ramadan om att citat pro-palestinier uppmanar till bojkott av dadlar från Israel. Jättestort nyhetsvärde för svenskar verkligen. Jag vet inte hur ni känner, men för mig är det uppenbart att den här P4-journalisten använder public service som plattform för sin egen mellanösternaktivism.